Jag tänkte göra ett par reflektioner kring teknikvisioner. Jag tänkte utgå ifrån duschhandtag. Helt enkelt därför att det här är ett bra exempel på en teknologi som är formgiven på ett visst sätt och den formgivningen styr hur vi interagerar med den här enkla teknologin. Först en liten reflektion kring det här med designprocesser och att man ofta hör anekdoter om hur formgivare och designers kommer på sina idéer just i duschen eller på långa promenader, korta promenader för en delen också, och när man står och diskar och liknande. Och det finns en sak att ta lärdom av det, och det är att design och formgivning kräver eftertanke. Och kanske är det därför som det finns alla dessa historier om hur någon kom på någonting i duschen. För att det är där som det här lilla rummet för eftertanke och reflektion uppstår. Och det är viktigt att komma ihåg det där rummet för eftertanke. Nåväl, när det gäller duschhandtag då så är det egentligen ett visst resultat man vill nå. Och det resultatet är egentligen ganska enkelt. Man vill kontrollera mängd vatten och temperatur på vattnet. Alltså två stycken resultat, två stycken värden. Och för att kontrollera dessa två värden, mängd vatten och temperatur, så mappar man dem. Man kopplar dem till någon typ av kontroll. Och den mappningen kan göras på olika sätt, som vi ser här. Dels så har vi den ena med rattar här, där jag kontrollerar mängd varmt vatten och mängd kallt vatten. Och som användare så måste jag då balansera mängden kallt och varmt vatten genom att för att få rätt temperatur. Och jag använder samma reglage för att styra mängd som att styra värme. I det andra fallet, enhandshandtaget här, så har man separerat mängd vatten och temperatur. Det finns i samma handtag, men det är två olika rörelser som det är mappat emot. Dels rörelsen att öka mängden vatten och dels rörelsen att öka mängden temperatur. Och det här är då en mental modell som man skapar. Den ena mentala modellen går ut på att jag styr mängd vatten. Den andra mentala modellen går ut på att jag styr mängd vatten och temperatur separat från varandra. Och i princip all teknik som vi formger och som vi omger oss av har någon slags mental modell för hur jag använder den här tekniken. Och den där mentala modellen är väldigt viktig för att det är den som, dels är det den som användaren måste förstå för att kunna, jag som formgivare och den som använder min produkt bör ha samma mentala modell så att vi helt enkelt förstår varandra. Så att användaren förstår vad hon ska göra för att uppnå ett visst resultat. Och det är också så att den här mentala modellen har ju ofta inbyggda värderingar i sig. Som exempelvis de här två rattarna i mitt duschhandtag-exempel. Där så finns det en viss nostalgi inbyggd i det. Och det finns också en tanke om egentligen kan man säga att duschhandtaget som tillåter att jag styr mängd kallt vatten och mängd varmt vatten är ju egentligen det som är närmast hur det egentligen fungerar. För från början är det varmt och kallt vatten som kommer till duschen. Medan däremot duschhandtaget där jag kontrollerar mängd vatten och värme separat
det är ju en slags illusion egentligen. Och den illusionen är inbyggd i den mentala modellen. Hur kopplar det här då till kursplanering? Jo, den mentala modellen som jag har för min kurs är ju också en mental modell för någonting som jag har formgett. I det här fallet är det inte ett duschhandtag som jag har formgett, utan det är en kurs. Och om vi tar två väldigt konkreta exempel. Det ena exemplet är Digital Movie Making, kursen som jag pratat om i tidigare under den här kursen. Och den här kursen i sig, HPE 302. Så båda de kurserna, Digital Movie Making och HPE 302, båda de två kurserna har ju ett ganska stort projekt. Men projekten är formgivna på olika sätt. I Digital Movie Making så valde jag att göra projektet väldigt fritt och öppet. Och man kan säga att den mentala modellen för det projektet var kreativ frihet. Vilket jag ansåg passade bra med ett filmskaparprojekt. Medan däremot den mentala modellen för projektet i HPE 302, det är att omsätta teori i praktik. Vilket jag då har försökt att få fram i studieguiden och så. När man då pratar om teknik och hur vi människor använder teknik, så kan man prata om oss människor som cyborgs. Och det finns egentligen två olika tankar kring cyborgs. Det ena är det futuristiska och science fiction inriktade cyborg-begreppet. Där vi egentligen tänker oss att människa och maskin har byggts ihop. Och en människa som har en konstgjord arm eller ett konstgjort hjärta är väl kanske en cyborg i det avseendet. Men det finns också en mycket mer vardaglig och mycket mer allmän tanke kring cyborg-begreppet. Och det är att vi människor, så fort vi använder teknik på något sätt, så blir vi ett med tekniken. Och när man ser det på det sättet, så är sådana enkla saker som att jag har kläder på mig, jag har glasögon, jag har en klocka och så vidare. Allt detta gör mig till en cyborg. Och det här är tekniker som jag har på min kropp. Men även de tekniker som finns långt utanför mig. Kameran här, internet och så vidare, är egentligen förlängningar utav min fysiska kropp och min tanke. Och det är det som Donna Haraway skriver om sitt väldigt välkända Cyborg-manifesto. Och hon för också ett resonemang om hur vi kan omdefiniera oss själva och våra roller genom att se oss som cyborgs. Och hon skriver då retoriskt: "Why should our bodies end at the skin?" För att det är väldigt lätt att tänka att vi människor tar slut där huden är, och att vi tar slut, våra tankar tar slut vid skallbenet. Men tack vare den teknologi som vi har så är vi ju egentligen utspridda mycket mer än så. Vi så att säga fortsätter långt utanför vårt skinn. Och ett väldigt konkret exempel, det är ju externa minnen. Om du skriver ner anteckningar i en dagbok, så har du minnen som har blivit externa utanför ditt huvud. Och naturligtvis så är ju internet en externalisering utav våra tankar och våra minnen. Och en sak som är viktig kring det här med verktyg är ju att verktyg är en förlängning utav oss själva. Men det är också en begränsning utav vad vi kan göra. För att om vi tar en hammare i handen, så är det lättare för oss att slå i en spik. Men samtidigt så är det också så att när vi tar hammaren i handen, så får vi svårare att göra andra saker. Och vi begränsas också i vår tanke. Som man brukar säga, att när man har en hammare i handen så ser allting ut som en spik. Så att det verktyg vi använder
styr vår uppfattning om vad vi kan göra just nu. Och jag tror att jag under kursens gång har varit ganska teknikskeptisk. Och jag tänker ofta i termer av att inte använda teknik. Ett väldigt konkret exempel är de olika verktygen som vi har tillgång till i GUL. Vi kan slå på en massa olika menyval, men jag brukar rekommendera att man ska använda väldigt få av dessa menyval. Och det kan ju kanske tyckas lite motsägelsefullt att jag kan vara intresserad av teknik och jag kan jobba med teknik, men vara så skeptisk till teknik. Och jag tror att det här citatet här från Walter Murch beskriver den här tanken ganska väl. Walter Murch är egentligen filmklippare, och det han skriver här handlar egentligen om hur man som filmklippare kan tänka när man klipper film. För han för ett resonemang om att som filmklippare så är det lätt att förstå att missförstå. Det är lätt att tro att uppdraget är att klippa film och att göra det så ofta som möjligt. Ju mer klipp jag gör, desto duktigare är jag, för att det är det som är mitt uppdrag. Och det skulle ju då, om man leder det till absurdum, så skulle det leda till en film där man klipper hela tiden. Och det är ju inte alltid det bästa. Men han för då ett resonemang om att det handlar inte om att agera. Det handlar om att ta beslut om att agera. Som han då skriver här, att när du är filmklippare, så i och med att det finns 25 bilder per sekund i en film, så 25 gånger per sekund så fattar du ett beslut om att inte klippa. Så du bestämmer att inte här, inte här, inte här, inte här, men här klipper jag. Och då har du egentligen fattat mängder av beslut. Fast de flesta av de besluten har varit att inte klippa. Och om man då överför det tankesättet till min relation till teknik, så innebär det då att inte använda teknik är också ett beslut. För vi har hundratals olika teknologier som vi kan använda, och verktyg och molntjänster och funktioner i GUL och så vidare. Och vårt jobb är inte att välja så många som möjligt utav dessa verktyg. Utan vårt jobb är att säga nej till väldigt mycket av dessa verktyg. Och att sedan välja just de som gör det jobb som vi behöver göra.